säg efter mig. Hakuna Matata. Va? Hakuna Matata. Inga bekymmer. Hakuna Matata. Det är ord som är bra. Hakuna Matata gör att man blir glad. Inga bekymmer, man är lycklig var dag. Är en härligt fri filosofi. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, det är vårt motto. Vad är motto? Inget, men det rimmar på Lotto. Jo du Bisen, de två orden kommer att lösa alla dina problem. Just det, ta Pumbaa till exempel. För när han var ett vårdsvins barn. När jag var ett vårdsvins barn. Oerhört bra. Tack. Hans mage var krånglig, det var inte så lätt. Det blev ton på savannen när han blivit mätt. Jag var känslig och vek, trots mitt tjocka skinn. Var så svårt, ingen polare som ville bli min. Och vilken skam, han skämdes så. Ville helst byta namn. Vad betyder ett namn? Alla bort från Eskuta. Det kändes det. Varje gång som jag. Hej Pumbaa, inte inför barnen. Åh, oh, förlåt. Hakuna Matata, det är ord som är bra. Hakuna Matata gör att man blir glad. Välkommen till vårt enkla hem. Bor ni här? Vi bor där vi har lust. Ja, hemma är där man ser satsig. Det är jättefint. Mat. Ja, jag skulle kunna käka en hel zebra. Jaha, vi har just slut på zebrorna. En antilop? Nej, nej. Flodhäst då? Nope. Hörru pys, om du ska vara med oss får du faktiskt äta som vi. Här verkar som vi kan böka upp lite schysst käk. Blö, vad är det? Schysst krubb, vad tror du det? Snusk. Smakar som kyckling. Slämmig, men mättande. Här är en ren delikatess. Pikant. Med tuggmustang. Du kommer att gilla det. Var så säker, pysen. Det här är livet. Inga regler, inga ansvar direkt. En med fyllning i. Och bäst av allt, inga bekymmer. Nå, pys? Kör till Hakuna Matata. Slämmigt, men mättande. Just det! Hakuna Matata. Hakuna Matata.